kan inte komma på någonting att göra. Det är så jävla tråkigt här. Tycker du vi ska göra, Henrik? Vet inte. Vad tycker du? Jag vet inte heller. Ja, vän! Vi bygger någonting! Kanske skulle göra ett nytt transportmedel. Ett nytt transportmedel? Någonting som är miljövänligt och ekologiskt. Precis. Där har vi några hjul. Wow. Och något att sitta på. Vi måste diska och skruva och spika. Och göra en fin design. Det blir verkligen ett vackert transportmedel. Vad tycker du att det ska heta? Rob! Varför då? Jag vet inte. Men det är självklart. En rullande bob. Ah. Rob! Men hur ska vi köra den? Du puttar på och jag styr. Ah. Tansats! Det var fantastiskt! Helt otroligt! Helt otroligt! Vi måste ta patent på denna fantastiska maskin. Kontoret ligger där borta. Häftigt place. Ja. Tja. Kassan. Ja, hej. Jag har förstått att ni ska ta patent. På vad? Ja, vi hade tänkt att ta patent på den här fantastiska... Robben. Precis, Helene. Ja, Helene. Och var kan jag hitta den här... Robben? Den är här. Ja. Och vad är dess primära funktion? Det är en bob på hjul. Jaså. Låt mig bara registrera er i den primära databasen. Så. Bobben. Robben. Robben är eran. Ja! Vi är bäst! Du är min bästa vän, min fina boll. Vi bråkar ibland, men vi tycker alltid om varandra. Du är min bästa vän,
Min bästa vän. Vän. Du är min bästa vän. Jag tycker om dig. Du är min bästa vän. Slopp. Vad fan? Och var kan jag hitta den? I like playing with Dudu.